Hallå där. Jag heter Fredrik Karlsson. Jag är 21 år gammal. Och jag går för tillfället på AFUK i Danmark. Det studerar handstående som huvuddisciplin. Men jag kommer tidigare från dansbakgrund. Jag har gått på till exempel Åsa folkhögskola. Där jag har studerat improvisationsdans. Och det här är min ansökning till DOK 2015.